Nice. Are Star Trek på kniven? Nope. Oj, nice, jag går inte på vanilla, va? Jag vet vanilla kniven. Vanilla kniven. Jag stannar igen då. De vet inte vad de strat, alltså. De vet inte vad som kommer, alltså. Det är när de fuckar oss rejält, alltså. Nej. Två där, två där. En hell. En på event. Hell godkänd, hell godkänd. Godkänd hell, dog. Bra. En nere events, nere events. Lobby, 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 close bakom mig. Vart fan är ni, grabbar? Ah, sorry, jag utlade hans nummer. Han borde vara ganska taggad. Bra. Bra. En var vents, close. Uppe vents, uppe vents. Jag nu timing, alltså. Ute vents, ute. Ja, ute. Vadå, mot sight? Ja, ja. Och en var even, tror jag. Sorry, my bad. Nice try. Sorry. Det är my bad, jag ska ha honom. Jag trodde ni var på väg, så jag fick panik. Vänta på traden. Synd. Jag fick panik! Fick ni arbet i eventet med bomben? Få fram bomben och bomben åt helvete. Christ. We are a family. Heaven. Oh, en close sight. Bra. Nej! Got all my sisters there with me. And with me. We are family. And when I saw her things. Exciting. A man I believe. Ja, ni tre jobbar ute då, så håller jag Marvid rent långt. Jag lägger bomben här. Utanför stegen. Är det? Ja, nu fick Emil då. Är det? Ah, sorry. Jag tillbaka. Sorry Emil, sorry, I'm so sorry. Jag är rädd, jag är rädd. Han hoppar ner, ja, i cykel, i cykel, i cykel. Nice. En blå, blå, blå. Här, blå boxen. Låg, låg. Två, en pushar, bra. En pushar, Möre. En pushar, Klaus. Bra, PJ. En pushar ramp. En backar ramp, tror jag. Han kanske inte vapen. Kanske. Var det två ramp, eller? Emil kommer här. Ja, två ramp. Lät som man sköt glas nere. Ja, det är bra. Kommer det mycket möjligt. Eller man sköt. Vi måste... Någon död lobby. Bra. Sista nere, eller? Borde då. Såg han inte ut där. Ja, bomb fan. Kan du lanta för även? Fan, fastar. Lägg av sig. Got all my sisters here with me. Vänt sig hela. Mycket bra runda, boys. Jävligt bra. Var ett vapen då, i alla fall. Ja. Om inte han bytte till AK så hade han ju bara famas. Ja, han som pushade blåa hade tagit AK. Jag kan tillbaka där. Tack. Så det är mycket möjligt att han bara famas. Ja. Very good. Oh, jävlar FPS drop. Åh, nu laggar det. Log address. Oh, log shit. Address, undersök add ett. Oh my god, jag är jättebra. Springa close road. De flashade. Jag springer ramp. Springa ner på det. Jag passar på att springa ner, ingen var ute. Kan vara close ramp. De har flashat ramp och skit. En är secret. Yeah. En garage nu. Jag är död ute. Jag tror han hade bara pistol, men jag vet inte. Ja, han hade igel. Kan han skjuta fönster? Snart. Ja. Snart.
En på floor A-site. På tre då? Du räknar ner. Ett, två, tre. Scout ute. Hell. Det var en hell som pajade fönster innan, tror jag. Blå push där. Scout hell. Scout hell. Bra. Dead hell. Nice. De var inte redo på det där, kompis. Den här mannen. De bara, vad fan? Åh, Klas. Drop repay. Ja, tack. Got all my sisters here with me. De kan ju köpa där, de halvköpte förra. Ja. Mexikan. En paja vänts direkt. Rampush, rampush, rampush. God damn son. Kan vara en till, kan vara en till. Ja, en har sprungit ner med ramp. Nej. Fucking... Han dog. Oh, en sista vänt. Han är nere, han hoppar ner igen. Han kollade upp. Han gick ner helt. Jag tror han är vänster uppe. Eller? Jag tror han gick ner helt. Går du till rampen eller grann? Allt, vi håller ju allt om vi kan låsa rampen. Ja. Just. Ja, nere. Jag är ramp nu. Ja, någonstans nere. We are family. Det var jag som pajade. Han är inte ramplådan. Jag tror han är vänta någonstans. Han är inte mörke. Han är inte noburn. Fan, det börjar som letar. Nice. LOL. Vad var det alltså? Vart var han? Han sprang och rusade upp när Emil stod hoppad. Fan, mig bett på tummen. Kes som fan. Nias. Han har tusentals getingar. Mig går den här. Close blåa. Jag close till röd. Till röd, sorry. Nej, ingen. En hell. En heaven är på någon alltså halvvägs upp heaven liksom. Mm. Yeah. En är i main också. Han är vid blåa tror jag, eller som han kastar. Jag är i blåa. En hoppar. Alltså blåa eller... där ute, blåa där ute, sorry. Taylor. Lugga där, bra. Heaven, nice. En ut, kloss blåa nu. Inne i sight alltså. Jag flashar mig. Bomben ligger långt bak, ja. Ute. En main, snyggt. En borde vara låg på floor. Fuck! Jag tror jag träffade en gång bara. Vad fan, satt han sight så böt jag precis vinkel så jag såg han inte. Nice try. Gaming, ja, nice try. Vi vinner nu igen då. Shit me. Got all my sisters here with me. We are oipily. Jag kör oip nu. Nice. Oipa lite. Jag kör också säkert oip. Vad gör han? Två första ramp. En är set runt. Åh, han gick de kan gå T-spawn alltså. Jag är bortsmokad helt och hållet. Nej, de kan inte göra T-spawn. Okej. Okay. Bra här. Man driver, vilken timing.
Alltså, han sitter där fortfarande. En floor och en på blåa, typ. Bra, en till på floor. Va? Ja, han var... Var det ingen main också? Eller att det inte så någonting? Ja, då var det main jag menar. Ja, okej. Han tog main och sköt. Och dona. Jaha, jävlar. Ja, men vi kan köpa, du kan droppa en och ja. Så jag kan köpa Technia Armor eller någonting. Baker ger oss ganska mycket utrymme på att göra det. Ja, det. Ja, försök fortsätt bara peta ut det liksom. Jag håller rampers. Bärsar framför röda boys, bärsar där. Molla ner sig, nej det är inte alls. I garage, vad ser du? De har smokat två in i blåa. Bra. Bra. Bra, bra grabbar. En in i blåa, in, om, eller inne i A-site i alla fall, om ni inte har nödvänt någon där. En hoppar ner från boost ramp också. Öppnar du den? Ja, en över blå. Ovanför dig. Ovanför dig. Längst bort. Ovanför. Den. Ja, där, ja. Ska vi gå rampa där? Ja visst, jag hämtar bomben i alla fall. Hell. AVP, hell. AVP. Nice. Nice. Stod han nu? Jag hjälper att släcka elden. Fan, jag tog hans AVP. Aha. Ja. Spelling. Ja, bra runda, boys. Jag droppar den. Jag kan droppa en teckning. Då är de med arkarmer. Jag tror att du ska få en till. Inne blå med fucking magga. Jättelåg, bra. Utan mig. Han gick in hem. Är du som stappar plåt eller? Ja. Den där ute. Var drog han ute? Vi main. Blå typ. Blå... Ja, just den. Där. Ni har ju hell och heaven om ni vill. Bjurre hoppar upp heaven här. Bra. Skit. Blå. Secret. Secret. Bra. Bra. Kommer ja, eller ska jag softa kvar? De vet att den är heaven. Ah, så är det sista. Nice. Jävlar vilken force-runda de gör. Droppar det. Två dropp, tre. Jag ska utmana main där. Skjuta den i skallen. Det är bra. Tack. Hjälp. Jävligt. Jävla tråning. Han är kävling. Han är ute, terad. Såg ingen main. Terad, terad. Bra. En till, nice. Bra, bra. En gick ner i ramp, garage, va? Eller? Ja, han är... En är nere, en är nere. Ja, en är nere i Sigrid. Sigrid. Ja, det är han jag hör kanske. Och en är garage, garage. En går upp vänt. En springer upp vänt, ja. Säkert tog. En är ute någonstans. Bra. Sista mot hell. Bra. Gud vad fan. Fan, jag bara såg dem. Jag har ingen stjärna killar, jag har ingen stjärna. Vi kan ta bomben. En hjärna. Ja,
Två ute, tre ute. En heaven, en CT och en garage. En är close blåa tror jag. Heaven, CT och garage. Jag backar, jag lämnar det här. Ja, gör du. En heaven. Två döda. Dead heaven. Fan vad snyggt. En hög sig garage. Jag målar heaven. Den standard. En ramp. Jag steppade ramp av. One way. Nej, det var min smoke, men det kan bli en one way. Är det A-plant? Ja, det är A-plant. Jag har blåa. Fylla heaven om de går ut. Nej, vad fan är jag ser skuggor alltså? De kan inte komma av mig in. Smyger ut lobby. Ingen dörrum. Jag löper. Bra. Bra fälla. Oh, jävlar, jag glömde bort att jag fortfarande jagar någon. Va? Glömde bort att jag fortfarande jagar någon. Du fistbump med Phil i rödkompot, han jagar en kille. Fina jävla öppningar. Ty. Fick se det live. Mm. Jävlar, de skick line-upen på dem. Jävligt nice. Och nu är det hälsa Fredan igång. Garage, vänster. Garage, va? Yep. Smoke, blåa. En digel, blåa. Eller A-sight med det. Någonstans heaven. Hålet i dörren. Han pushar in lobby tror jag. Main dog. No, en nice. Till. Sista main. Va? Jag är inne, ja. Nu går det bra här. Han är main. Har dörren öppnat eller? Ja. Eller den har öppnats i alla fall. Jag håller bra nu. Mm, jag är rädd för det alltså. Jag går in blå, gömmer lite för heaven. Han är inte där, de är heaven nu alltså. Han måste också vara låg alltså. Ja, du måste gjort en avslag. Bra runda. Jesa Fredde. Bra skit boys. Jävlar vad de sparar alltså. Ja. Varje runda är alltid en jamme alltså. Nej, serious gaming! Jag kratt nades alltså. Jag skadade om 83. Han hade 10 upp. Jag träffar på 27 dock. Arvid drog riktigt kratt nades. Men fuck, han blir mål och poppar där uppe alltså. Jag fattar inte. Ja, och sen kommer Filip in och så lägger en nade som fastnar uppe på blå. AVP är secret. Mål i blåa. Eller vad säger jag? Garage med nade. Nej, det gjorde jag verkligen inte. Klaus, höger. Men wow. En heaven. Hit, alltså minst två ute. Okej. Okay. En pickade ut från mig. Nice. Var minst en till ute innan. Men vad fan. Ante. Två rounds kvar då. Ja. Eller vill du av örat? Tackar, nej det är rå. Nej, vi har en av. Örat, hur många kulor har din AVP då? Mina 30. Oh.
That's a lot. Kan han försöka reda? Ja, jag håller på. En ramp. En close ramp. Eller main menar. Close main menar. Main. En main. Och smoka blåa och... och dörr. Jag tror det står en close dörr vänt så här. Så jag ser att det är... Svart av dem. En direkt höger med det. I dörr. En CT vänt, en CT vänt. CT vänt, bra trade. Hon ligger bakom det. Kan vända in i main. Så ingen main. Bra grabbar. Sista, ingen aning var det. Döda den, Ramo. Fan vad rädd det blir. Åh, nu inte yard! Ute yard. Jag fattar. Yard monterad, yard monterad. Kan vara i main, kan vara i main. Planta för höven. Jag ser inte main. Monterad för honom. Han kommer main. Då får han smaka eld. Whoop! Emil glockar! Emil glockar! Jag tar upp AWP'n om du vill ha. Jag visste att det var glockshow när jag såg ut glocken. Här har Carnage. Här har jag AWP. Det blir show de la show! Eller vad fan är vad jag säger han? Ja. Leonidas! Flying Leonidas! Show de la show, mannen. Ja, show de la show. Åh, så på knurra och fötter! Så jävla mycket test då. En gick ner vänster direkt. Dörr öppen. Dörr död. Kan man till där. Jag tror... Dörr död. Nice. Jag tror! Men jag tror att det kan vara en vänt, men jag har... Nej, de pajar. Jag är inne på A-site. Ovanpå blå clear, CT clear. Jag tänker fan i... Har vi... Bra. Nice. Ja, de här var ju snälla, de här killarna. Eller ska vi säga rent free! You're living rent free in your head! Vill du ha några duels? Ja, kanske dör igen. Någon annan? Duels? Jag köper en brandbomb. Nej, tack ändå. Jävlar. Och gå upp heaven! Moget. Köper jag kit. Gör det. Gör så. Alright, you're gonna be always healed. Okej, let's go. Okej, let's go. Ute. Nej. Jag går ner direkt. Öppna squeaky, en öppna squeaky. Bra. Bara en nere tror jag. Okej, jag har släppt ramp alltså. En kille öppnade squeaky. Åh, han squeaky. Dörr igen. Två in i tre, två in i passite, två in i passite. En gutt. En ut. Inne, nej, under nu. Det är jag. Ja. Ah. Sorry. Setevent tror jag. Planta. Har du någon heaven? En setevent och en blå. Fan, hör man inte mig eller? Jo. Ja, jag sa ju setevent. Ja. Men jag tänkte jag skulle få... Jag tror den plantade öppet. Så jag skulle försöka ta honom innan han setevent såg mig. Ja, men det är... Men sen pickade han ut. Det är lugnt. En eko. Nice. Stärka eller? Ja. Oh. Hoppas på det bästa. Gabber. Eller skulle vi stärka ett ramp kanske? Nej, nah, det är fint. Jag tror bara. Ramp steps. Mycket ramp. En ute. Nej. Dinkade i mig. Död mig. Ja, de är nere. En dubbel där. Halvtaggad. Jag bara håller dem alltså. Nice. Oh, nej!
Nej! Bakom, bakom, bakom! Nej, kuk! It's cool man, Galilin suger. Galilin suger ändå! Faktiskt. Alltså en ultrabra taktik är ju att äcka helt, alla äcka på pickarundan. Och så vinner man, ja nice. Annars har du typ en fjärna stund. Mm. En ute. En är blå. De kan gå ner. Fyra ute. Jag går ner. På main tak, jättelåg. Ja, ni är eller? Jag vet inte, två jättelåga, utan i garage. Kommer komma heaven. Eller hell. Säkert. Bra, Björn. Vad gör de? Ja, nej. Vänta. Det är många låga. Det är två jättelåga. Fönster? Var det här nere eller? Nu är det tre jättelåga. Det är tre stycken med typ 10 HP. Alltså. Ja. De är inne av, va? Ja. Vant för heaven. Låg då. Fler låga. Kommer upp secret. Det är dörr bakom dig. Ingen market. Dörren är sönder. Även dog. Fler låga. Han till även. Ja, snyggt. Han var också låg. 30 HP. Bra damage. Ja. Vinner vänster och mecha typ. Ska vi stöka ramp eller? Nere i rampen. Ja, kör. Ja, kul. Cover. Flashes ute. Mm. Får sätta dem ner då. Var du nere eller? Vet. Nej, jag är uppe tror jag. Ja, de är uppe. Okej. Springer alla lobby sen? Kan vi göra. Back. Alla bara tar den här, höger. Du bara väntar till en planta. Planta han nu. En Klaus, bra. Hur fan hör han inte mig? Bra. Jag vet. En dörren. Bra. Åh, jag sopp. Bra damage. Ja. Nu låser vi och vinner. Nu låser vi. Det är mycket ute alltså. Mm. Mm. Ska vi testa att ha ner den direkt eller secret? Ja, typ? Nästan faktiskt. Vill du göra det eller? Ja, okej. Okay. Jag kör... Vad går jag då? Går jag rampen? Ja, ramp ner. Ramp ner? Ja, har du en dörr eller? Ja, ja. Jag brukar springa vänt då. Det är jättelångt hit ner på bara till secret. Jo. Smokes ute. En ute. Come on, man. Bra. Oh, en ute, dörr! Bra. Akta... Kan vara sig. Bra. Död ramp. Ingen T-röd. Ingen aning. Kan gå in och ha nu. Tre ben så. Dålig dörr. Ramp! Vilken jävla peak. Han har bomben. Ska vi chans på samma sajt eller? Jag tror det. Bäst.
med heaven och skit. Plant. Ja, det är det. Nice, Emil. Bra. Nice, Empa. Jävla vi inte chanser på samma sajt. Jag kan droppa den 4. Jag kan lägga. Jag lägger till fylla då. Jag tror att det var du, Juri, som... Jag springer ner vänt direkt, jag springer ner vänt direkt. Bra. Han dödde ut... Ja, det pickar tror jag. Jag släpper lite ut nu och går typ på rampen. Ja. En till ramp, jag rotar ner. Den. Bra. Sista var lobby. Bra grabbar. Ligger täckning här. Ligger i 5-7. Aha. Ja, men jag hade också en täckning. Nice. Jag kan lägga igen. Alla har va? Okej. Ja, det är lite. Hoppa ner, vänta igen då. Ja. Yes, sir. Jag har inte alls den. Åh, oh, ut i dörren. Nej, han är den. Jag är bortstånd. Nej, inte dörren. Sorry, inte dörren. Där. Fucking blå. Det är krit. Ligger lite nades uppe i heaven, tror jag. Eller kanske rullar ner. Nu är ute och... Ah, jävla. Ska jag flasha in dig, Emil? Åh, oh, nej. Jag flashar nu, Emil. En dörrum. Vad fan kom? En blåa och dörrum. Sight död, en från du. CT. En till sight, bra. Tre mot, två mot den. En smoker bomb. Bomben är på sidan. Bomben är på sidan, på sidan. Mot blåa. Han ut, bra. Defa. Bra. Okay, nice. Ja, jag smokar bomben! Alltså det här var en riktig Robin smoke alltså. jag vet säkert någon i kroppen här på sajt. Ja, okej. Okay. Och nu är det toxic and lag, han skriver GG. Nice. Jag kan ta flash om någon extra. Jag tycker det är så jävla den här då. Jag tycker det är så jävla obekvämt att göra såhär som jag gjorde. När så klev in från heaven med AWP. Mm. Ja, det är fan modigt. Benes. En ute. Det går bra. En nere. Två nere du, Vempe. Två nere. Kan komma in. En till lobby. Nice. Taggad ute. Taggad jättelåg ute. Bra. Han har på garage. Ja, bra. Han dog. Jag går garage. Okej, vi har mot garage. Jag släppte ramp. Mm. Jag har kört samma spel. This team. Ja. Jag håller hell. Alltså det är varenda runda i randoms som lirar, då är det alltid toxic. Varenda game. Han kan smyga det. Det var nice. Titta. Vad ägde han blev. Insane. In the membrane. Han skrev det som jag sa, han bara loses a 4v3 retake from a guy coming heaven with AWP. Please get me out. Det är han som var unmutad, va? Ja, det var det. Han bara följde sig. Jag älskar det, då ser jag det. En ute. Det går det bra. Två ute. Tre ute, tror jag. Det kan vara tre ute. Okay. Close mainen. Jag har lobby. Driver du med mig? Han är jättelågt terad. Kan gå ner, kan gå och ta min M4 i... Jag är pushad ute. Jag har bomben, jag har bomben. Inna. Jag har bomben. En är inna. Arrelita har bomben. Men nu är det bara jobbigt om de inte kommer härifrån. En är ute. Han nejdade hebben från ute. Ja, han var garage. Nice, sista låg då eller?
Ja, sista måste alltså 10 HP måste han ha. Vart var han senaste? Han var ute. Ja, 6 HP. Ja. 6 HP, garage HP skriver han. Ja, han var ute. Han gick runt mot T-spawn. Det var smoke sen också. Nice. Nice. 94 ska vara nu. Jag gjorde 8 på honom. Tackar. Jag springer och mollar ute då. Ja, gör det. Sen kanske jag ska springa T-röd kanske. Ja, ställ dig close till bara. Ja. Ja, det är bra. Jag håller secret, eller silo tills du håller secret, nice folks. Kanske jag på oss. Silo, fuck, han bara springer och skjuter. Alltså, få ut det. En T-röd. T-röd, en till T-röd. Close main, död. En till T-röd. Var väl inte han eller? Vet jag inte. Blåa, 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 blåa. Inne blåa. Jag är bakom. Nice. Snyggt. Easy gaming. Ja, jävligt nice. Nuke är easy. Dubbel nuke. Duke. Yes, that.